Det är ett välkänt, men hittills inte dokumenterat faktum att de första 15 sekunderna av en lektion har avgörande betydelse. Lektionsstarten lägger an den ton som sedan får ljuda genom hela undervisningsstunden, ofta 40 minuter lång. Den här filmen vill visa några scener hämtade ur verkligheten, eller inte. Filmen är tänkt som ett underlag för fortsatt diskussion och reflektion i arbetskollegium. Tycker du det är viktigt med en pedagogisk entré, hur den ser ut? Absolut. Det gäller att vara öppen, va? Precis som mitt skåp är här. Man ska visa vad man har att komma med. Och sen ska man stänga fabriken när det är läge. Det är en pedagogisk entré för mig. Och nu är jag pedagogisk Sofie. Klassläraren Mattias i årskurs 5 visar här hur han handskas med den ilska som ofta uppstår i pedagogiska sammanhang. Nej, så man kan komma in på väldigt många olika sätt. Själv brukar jag komma in i klassrummet och säga god morgon skitungar, läget. Väldigt pedagogiskt och bra. Funkar i nästan alla lägen. Faktiskt. Struktur, ordning och reda är väl några nyckelord som man bör ha med sig när man entrar klassrummet. En pigg och hurtig lärare gör alltid succé vid sin entré.
God morgon. Med tiden så lär ju vi pedagoger oss att komma till rätta med problem som blygsel och rädsla när vi går in i klassrummet. Vad betyder det? Vad menar du? Hallå? Kan jag få en förklaring? När man ska starta en lektion, då tycker jag att det viktigaste det är att fånga gruppen. Kan man fånga en grupp och fånga deras intresse, så kan man starta en bra verksamhet. Ja, nej, men jag gick där in då, in i klassrummet, fram till min stol och drogs liksom uppåt och fann mig själv helt plötsligt promenerandes på bänken, och det var mina fötter som styrde och jag följde med. Jag tyckte det var en ganska bra entré. Fångade gruppen tydligt. Vi ska nu se ett exempel på hur man startar en lektion i en varm och välkomnande atmosfär. Åh, nej men Lena, titta vem som kommer här. Åh. Hej, hej. Och välkommen, välkommen. Kom in, kom in, kom in. Åh, fin du är, stilig är du. Så fantastiskt, och du är nästan i tid. Bra. Jättebra, vilken elev vi har här. Ja. Oj, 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 kom in, kom in. Här får du hänga av dig. Åh, vilken fantastiskt snygg halsduk. Har du gjort den själv? Oj, oj, oj. Nu hänger vi den här. Och sen ska vi gå in och läsa tillsammans. Det viktigaste när en lärare startar sin lektion är att hon är på gott humör. Och hur man gör för att vara det, det får alla hitta på själv.